Hur går en utekväll till egentligen? Vad tar alla galna tjejgäng och coola killgäng vägen efter förfesten? Varför går man ens ut? Är utekvällar faktiskt roliga? Hur slutade den knasiga förfesten som jag berättade om i förra videon? Varför togs denna bild? Allt detta ska vi faktiskt ta reda på i dagens video. Kanske. Som sagt, i min förra video så förklarar jag hur en förfest går till, så ni kanske vill se den först så ni inte bara kastas in i en utekväll. Liksom ni vet, om man går direkt från att vara nykter till en utekväll utan att gå på förfest så blir det ju knas, va? Tack som fan förresten för stödet på förra videon. Det var mer positivt än vad jag trodde jag skulle få. Alltså jag menar, jag har ju liksom bara gjort dåliga Einar-mixer på den här kanalen förut. Så jag visste liksom inte hur ni skulle reagera, men ni reagerade positivt, så att det är fantastiskt. Ni tycker att det är kul när jag har kul. Det helt sjukt. Ska vi kasta oss in i videon kanske? Varför går man ut? Vad är grejen med utekvällar liksom? Varför går man ut från första början liksom? Med tanke på att vi är landet strax efter Saudiarabien på listan av länder som där det är svårt att få i sig alkohol. Varför stannar man inte hemma bara? Att ge sig ut bland kortläsare i serveringsmiljö i det här landet verkar ju vara förenat med en livsfara som jag tolkar det. Well, det är en jävligt bra fråga, men jag tror att det händer för att folk vill ha liksom ett mål, någonting att se fram emot. Vad händer efter vi har varit här i den här tidsåldern där vi är just nu? Vad händer efter vi har gått runt här och spilt ut dansk öl och disrespektat Spotify-kön i 5 timmar? Liksom, vad händer sen? Jo, då drar vi. Okej, vad ska vi dra då? Ingen aning. Det spelar ingen roll. Vad som helst. Snälla, ta mig härifrån. Nej, men vi ska såklart till ett annat ställe och spilla ut öl där istället och skrika åt DJ:n och spela Who Run The World där istället. Liksom. Vi kan ju inte vara här på förfesten hela kvällen. Liksom. Kvällen är ung. Varför säger man att kvällen är ung? Vilket jävla töntigt uttryck. Redan när förfesten gått in i fasen bryggan, som jag förklarade i förra videon vad det var för något, så är det för sent att ändra sig. Det här sällskapet ska ut och göra stan osäker ikväll. Det spelar ingen roll vad du säger, för ikväll är ni ostoppbara liksom. I uppvärmningen så hade man liksom kunnat avbryta ut ikvällen, men nu så är det för sent. Bankkontot ska tömmas ikväll. Så är det alltså värt att ge upp öl som kostar 2-12 kronor på förfesten för öl som kostar 70 kronor på krogen samt inträde och massa bullshit. Bara för att ha ett mål att bege sig till. Ja, tydligen. Man vill liksom ha någonting att se fram emot som man kan prata om under kvällen liksom. Annars är ju kvällen helt i onödan. Är det inte så? Det känns som att det är så folk brukar resonera av någon jävla anledning i alla fall. Så slutsatsen på frågan varför man går ut för oss svenskar är, jag tror man kan beskriva lite som Facebook relationsstatusalternativet. Det är komplicerat. Men okej, nu börjar vi denna utekvällen tycker jag. Och vad är då det första steget vi ska göra om vi ska fortsätta där förra videon slutade? Jo, vi ska ta oss från förfesten, a.k.a. valla fåren. Och nu kanske ni tänker lite så här, men hur svårt kan det vara att få ut en samling folk från en förfest och transportera sig till ett nytt ställe? Det kan väl inte vara så jävla svårt, eller? Jag är besviken att vara den som avslöjar detta för dig, men att hantera en samling berusade människor som har druckit alkohol tillsammans i flera timmar är lite som att hantera en grupp dagisbarn som ska gå en promenad i skogen. Fast halvera barnens IQ och byta ut skogen till Vietnams djungel och det regnar napalm överallt och ni ska springa 200 meter fram och söka skydd vid nästa checkpoint. Alltså, det är känslan då. Det är inte, jag överdrev lite nu, men det är så det känns. Och tro mig, det här är ingenting som förändras med ålder. Att få ut en grupp 16-åringar från en förfest in i en taxi versus att få ut en grupp 40-åringar från en förfest in i en taxi. Lika jävla mycket som att valla en grupp får faktiskt. Eller nej, förresten, 40-åringar är fan ännu värre. Alltså, det är helt ärligt. Om det är något jag har lärt mig när jag har blivit äldre och blivit vuxen, om jag nu är vuxen, jag vet inte, är i alla fall att vuxna människor är fan inte vuxna. Alla människor är fan dumma i huvudet, inga undantag. Hur som helst. Folk brukar prata om att lämna förfesten ungefär 1-2 timmar innan man faktiskt lyckas utföra denna handlingen. Och då menar jag inte prata om det i planeringssyfte liksom, utan jag menar så här: okej, nu går vi. Kom nu då så går vi. Fast man gör, så gör inte folk det. Så det kan vara ett tips att ha lite framförhållning och säga till i god tid när man ska lämna förfesten. För sen följer liksom en period av att informera alla inblandade om att det är dags att röra på sig så att säga.
saker och ting ska rundas av. Folk ska ta sin sista grogg, sin sista öl, spela klart beerpong-matchen. Folk ska prata färdigt om någon skit. Folk ska hitta sin jacka, sina skor, snusdosa, mobilladdare, tändare, cigg, bingobricka, gosedjur, jag vet inte fan. Om transportsträckan till nästa destination tar ungefär 20 minuter enligt Google Maps så kan man utan några problem dubbla det när man ska ta sig från förfesten i planeringen då. Om man nu planerar överhuvudtaget, förmodligen inte. Beroende på lite vad man ska och hur mycket planering transporteringen kräver så kommer det ur sammanhanget att tvingas fram minst två karaktärer ur sällskapet liksom. Dessa två personer kommer att bli era guider ikväll. Ungefär som Ving när man åker till Spanien om man är pensionär. Dessa personer har förmodligen redan tidigare under kvällen visat tecken på ledaregenskaper. Kanske till exempel någon av dem som har redan hållit i förfesten eller tagit initiativet till att börja med. Alltså det beror såklart på hur många man är, hur väl man känner varandra, hur stort behovet av dessa personer är. Men det är lite som Albert Einstein en gång sa. Ju mer löst folk inblandade, desto större är behovet av en vinganställd. Ja, så sa han. Vem är ditt kompisgängs vinganställde? Okej, vad är vi? Jo, vi lämnar förfesten nu. Dörren öppnas. Oh, känner ni vad skönt med lite frisk luft? Vi har äntligen kommit ut från platsen där förfesten var, som vi nu lämnar bakom oss. När dörren till omvärlden öppnas efter en lyckad förfest så finns det en viss frihetskänsla i luften. En känsla av att du och dina kompisar kan göra vad fan som helst. Alla problem i världen kommer lösa sig. Ungefär som när man är liten och går genom entrén till en nöjespark eller någonting. Ni har liksom hela världen inför er. Så nu jävla ska vi krossa glasflaskor och vandalisera elskåp och röka cigg när vi går genom stan. För det är sånt man gör när man känner sig fri liksom. Varför är fulla människor sådana jävla rövhål? Nej, okej, okay, alltså det är väldigt olika från person till person. Jag ska vara helt ärlig. Jag ska prata lite mer om det i slutet av videon. Det är förresten under denna delen av förfesten som man, citat, gör stan osäker. Om det var någon som inte förstod det. En viktig del av att ta sig från förfesten är färdkost. Självklart måste man ha med sig en enhet alkohol i jackfickan som man kan förtära på vägen. För man kan ju såklart inte vänta tills man kommer fram med att dricka nästa gång. Då promillenivån förmodligen landat på en mer rimlig nivå att ligga på när man är på allmän plats bland folk, utan det ska drickas bira på pendeln, bussen, taxin, cykeln och om inte taxichauffören slänger ut den då. Eller om man helt enkelt går till destinationen i fråga. Chaufförer inom kollektivtrafik har oftast gett upp att förhindra passagerare på lördagskvällar från att hålla i olika aluminiumburkar, flaskor och juicepaket med ihälld Bols vodka i när de blippar biljetten liksom. Taxichaufförer då kan bestämma lite mer själva hur reglerna ska vara under själva transportsträckan. Ska man cykla eller gå så är man i stort sett helt säker. Även om det är olagligt att dricka alkohol på de flesta allmänna platser samt det är olagligt att cykla brusar också, så brukar de flesta poliser ha lite bättre saker för sig än att fråga ett gäng snorungar om det verkligen bara är cola i flaskan du håller i handen. Okej, så om nu alla klarade denna delen utan att bli arresterade av polisen eller fastna i en lyktstolpe, så är det nu dags för nästa steg på kvällen. Ta sig in på klubben. A.k.a. Mission Die Another Day 007 James Bond. För det är ungefär så svårt det kan vara. Okej, så nu har vi äntligen kommit fram till destinationen. På något mirakulöst sätt så lyckades ni alla ta er till samma plats med olika taxibilar och bussar och cyklar och vad som nu krävdes av sammanhanget. Ju fler man är och ju mer man behövde dela upp sällskapet under färden, ju fler människor har förmodligen kommit bort också under färden. Och eftersom ni inte är 8 år gamla med era föräldrar på Astrid Lindgrens värld, så har förmodligen inte de vinganställda hunnit skriva sina telefonnummer på er arm innan ni skildes åt. Men som tur är så är det 2020 och alla har mobiltelefoner nu för tiden. Detta får mig undra hur fan man gjorde under en riktigt så här fuktig utekväll på typ 80-talet när det inte fanns mobiler. Alltså vadå? Var det så om någon försvann bara? Han försvann. Han är uträknad. Vi ser honom i skolan på måndag. Hoppas inte han är död. Nu går vi in på klubben. Var det så det gick till eller? Det fanns väl telefonkiosker antar jag, men det måste ju någon gång också inte funnits ens det. Ja, jag vet inte fan. Vi fortsätter. Jo, vi ska in på klubben. Man kan såklart gå till andra ställen än en nattklubb, men det jag tänkte fokusera på i denna video är liksom the basic bitch, white boy, fuck boy, starter kit utekväll liksom. Och då går man till nattklubb och då går man fan till den svettigaste och dyraste nattklubben i länet kan jag säga. Vi kan kalla den för Calvin Klein Jeans Nightclub. Okej, så det första man måste göra för att ta sig in på Calvin Klein Jeans Nightclub är att stå i kö. Denna kö kan variera väldigt mycket beroende på hur stor stad du är i, vilket ställe ni ska till och så vidare. Faktorer. Men i denna kö, hur som helst, så är det dags att förbereda sig på det stora testet.
Att komma förbi vakten levande. Och jag vet att det inte låter som en svår uppgift, men tro mig, det är många deltagare från när och fjärran i länet som filtreras bort i detta steget. För att bete sig som en normal människa i det här stadiet, det kan vara mer ansträngande än man tror. Så när det till slut har blivit din tur, då är det bara att göra sitt bästa James Bond 007 Mission Die Another Day ansiktsuttryck och sen gå artigt förbi vakten liksom, för att nu är det dags för nästa steg inne på klubben. Titeln på denna del av kvällen kan inte beskrivas på något bättre sätt än en filmtitel, och jag vet inte om ni har sett den här filmen eller läst boken, men det bästa sättet att beskriva att vara inne på klubben under en utekväll enligt mig är Maze Runner. Om det är någon som inte varit på en nattklubb innan så kan man beskriva det lite som att springa runt i en mörk labyrint mellan toaletten, dansgolvet och baren, medan man ofrivilligt lyssnar på Tiesto Big Room Remix av en låt som inte behövde remixas för den var bra från början. Försöka hålla koll på sina kompisar samt att inte spela ut sin vodka Red Bull för 130 kronor som egentligen är en vodka avslagen Power King för 130 kronor. Där någonstans har vi det, tror jag. Du springer dit du ska och gör det du ska och sen springer du vidare direkt till nästa ställe utan att egentligen veta varför du är där överhuvudtaget. Men av någon anledning så handlar det om liv och död. Ganska exakt som Maze Runner skulle jag säga. De vinganställda kan nu stämpla ut och låta kaoset ta över liksom. För det som händer i denna fas är att originalsällskapet som nu var på förfesten kommer sakta men säkert eller jättesnabbt att lösas upp. Försvinna. Folk kommer gå åt varsitt håll och om du har tur så stannar någon kvar inom synhåll från baren där du och en kompis till som inte har sprungit iväg än står och köar och trängs bland 17 andra svettiga förvirrade själar som också har tappat bort sina kompisar och försöker beställa en Carlsberg för 75 kronor liksom. Nej, men helt ärligt nu, alltså det kan vara jävligt kul att gå ut på klubb med sina kompisar om man är på rätt ställe med rätt folk och så vidare, men det här är the basic bitch white fuckboy starter kit utekväll vi pratar om nu liksom. Vi är för fan på Calvin Klein Jeans nightclub för helvete. Och på den utekvällen då tar inte kön till baren slut. Priserna är för jävla höga. Personalen är otrevlig. Pissarna är fyllda med snusdoser och glasflaskor. Musiken på dansgolvet är en samling skitigare mixer på topp 50 Sveriges utbud för tillfället som är ihopslängda av DJ Mats. En 36-årig skallig kille som en gång i tiden hade ett genuint musikintresse på 90-talet. Men nu spelar han bara In My Mind av Dino och Gigi D'Agostino för fulla 18-åringar. Vilket livsöde. Alltså, jag lovar, alla städer har en DJ Mats. Bara kolla efter DJ när ni är ute nästa gång och så kommer ni se honom. Där är han, DJ Mats. Bakom spelarna. Jag får nästan en tår i ansiktet när jag pratar om det. Klockan är oftast någonstans runt midnatt plus minus en timme när du och ditt benknäcka gäng har kommit in på valt uteställe. Först kanske man möts upp med några folk som kommer från en annan förfest eller bara träffar folk man känner och så går man till garderoben, sådana saker. Och sen drar The Maze Runner igång på allvar. Av någon anledning så vill folk alltid hälsa på så många människor de kan liksom, som de överhuvudtaget vet vem det är under en utekväll. Det är som att man får liksom extra poäng i ett spel av att prata med så många olika personer som möjligt. Grattis, achievement unlocked. Du är ett fyllo. Det är också i detta stadiet som det blir uppenbart för mig i alla fall varför folk alltid går ut på lördagar. För att jag menar, när folk jobbar vanliga 7-4 måndag till fredag jobb så hade folk aldrig kunnat ha energin att springa runt och göra ärenden mellan toaletten, baren och dansgolvet till klockan 03 någon annan dag i veckan liksom. Akta dig även noga för fotografer när ni är ute på nattklubbar. För ungefär samtidigt som de vinganställda stämplar ut så stämplar fotograferna in. Dessa personer är oftast anställda av Calvin Klein Jeans nightclub själva liksom. Och de är på jakt efter riktigt pinsamma bilder på dig och dina kompisar när du försöker stå upp rakt och är 18 år gammal och gå ut för första gången i ditt liv. Ett ganska bra exempel på detta är den här bilden som är tagen på mig 2016. Denna bilden är alltså tagen på Centrum i Jönköping för 4 år sedan. Jag var 18 år gammal, dum i huvudet och tänkte, åh, någon med kamera. Ja, vi kan väl vara med på bild, det är väl inga konstigheter. Alltså, vad fan trodde jag det här skulle leda till för positivt? Det ser fan ut som att jag ska ömsa mitt skinn för helvete. Dessa bilder kallas vimmelbilder och av någon sjuk anledning så minns jag att man tänkte på dessa bilder som att det nästan var lite coolt att hamna med på dem typ. Ja, överraskning, kukhuven på måndag när din polare länkar bilden från deras hemsida i gruppchatten och du inser att bilden är från det dummaste du har sett i hela ditt liv. Det ska även nämnas att dessa fotografer är inte bara ute efter pinsamma bilder, de är även ute efter blod. Tro mig, de är ute efter att starta drama, de är ute efter att starta konflikter. Ingen går säker på Calvin Klein Jeans nightclub, ska ni fan veta där ute. Vimmerbilder
förebilder är jävligt roliga från perspektivet av att sitta här hemma och skratta åt alla dumma jävla fyllon liksom, som inte förstod hur det skulle uppfattas en helt vanlig dag liksom. Men det är inte lika roligt när man själv har fastnat på dem. Jag ska dock nämna att många av dessa bilder som oftast man kan hitta på olika klubbars Facebook-sidor och så vidare kan vara ganska fina på något sätt. Jag menar, det här är bara ett kompisgäng som har the time of their life liksom. Kolla, här har vi ett galet tjejgäng som har en rolig kväll, och här har vi ett coolt killgäng som har en rolig kväll, och jag vet inte vad hans problem är, men vad fan har hänt här? Skitsamma. Många vimmelbilder är såklart jävligt skabbiga, det ska erkännas absolut. Särskilt om man bor i en liten stad där det bara finns kanske ett uteställe. Och vimmelbilderna tas inte längre med systemkamera utan tas med iPhone 4. Och den som laddar upp bilderna på Facebook-sidan har heller inget så här tänk att ja, jag kanske ska ta bort de suddiga bilderna, utan han bara slänger upp allting liksom. Check out Klubbstad Vetlanda på Facebook allihop. Alltså det känns ju som att någon som jobbar på det här stället borde liksom överväga sluta ladda upp de här bilderna istället, för att det är inte direkt så att någon kollar på de här bilderna och tänker åh, jag vill också vara suddig och räcka upp handen och se olycklig ut och fiska upp en tjejs hår av någon jävla anledning. Alltså helt ärligt, vad fan händer på den här bilden? Alltså vad fan? Okej, vad ska vi dra för slutsats av den här jävla videon? Jag märkte nu att den här videon blev snäppet deppigare och bittrare än förra videon. Det kanske säger någonting om utekvällar, vad fan vet jag. Är folk som går ut rent generellt mer tragiska? Kanske. Alltså jag skulle säga, om vi pratar om tonåringar och ungdomar, så skulle jag ändå säga nej. För att jag menar, de bryr sig inte om det var dålig musik och äcklig och dyr öl. De hade den bästa kvällen i hela sina liv, oavsett. Men jag menar, jag har svårt att se framför mig att så här 35-åriga Marcus som jobbar på ett helt vanligt jobb hade planerat att stå på dansgolvet bland tre främlingar och veva i luften till Crazy Frog av Axel F och råka slå sönder bort en av de här undertaksplattorna så att vakten kommer och slänger ut honom. Jag har svårt att tänka att det var det han tänkte skulle hända i helgen när han satt på fikarummet på jobbet torsdagen innan liksom. Alltså, men vad fan vet jag egentligen? Det kanske var exakt det Marcus ville. Att gå ut på lördagar är ju uppenbarligen någon sorts verklighetsflykt som folk gör. Alltså jag menar, det är alltid fler människor som går ut när lönen har kommit, för det är ju såklart helt jävla omöjligt att planera sin ekonomi, vilket jag inte ska säga någonting om. Jag tar tillbaka det direkt förresten. Utekvällar är kul. Om man går ut med rätt folk till rätt ställe. Jag menar, om du går ut med dina kompisar så kan ni gå vad fan som helst och fortfarande ha en rolig kväll. Jag menar, din kompis kommer fortfarande dra samma dumma skämt om ni går till Harris eller om ni går till McDonald's, tro mig. Men innan den här videon är slut så ska vi prata lite kort om efterfester. För grejen med efterfester är att jag har på tok för lite erfarenhet av detta för att kunna yttra mig om det här, känner jag, i den här videon. Jag har varit på ett fåtal efterfester i mina dagar, men här någonstans börjar det bli väldigt svårt att veta vad som är klassisk efterfest eller vad som är, ja, det blev bara så den gången, om ni fattar vad jag menar. Jag skulle såklart kunna göra en video i framtiden när jag pratar om efterfester, men då måste jag ju såklart ut och göra lite research först, såklart. Så kommentera om ni vill ha en efterfestvideo, och om ni vill ha det så ODZ, hit me up. Nu kör vi. Eller borde jag stanna hemma kanske? Förmodligen. Drick ansvarsfullt där ute och gör kvällen till något kul. Det är ni som gör kvällen, va? Det är inte, vad ska man säga, yttre faktorer. Det är du som är ansvarig om din kväll är tråkig, just det. Eller, ja, det beror ju på vad som händer då. Det kanske någon som, ja. Vem vet? Nej, men vi avslutar nog på den noten. Och nu ska jag tacka alla patrons som gör detta kalaset möjligt. Kingar är ni. Stort tack till Johan Larsson, Kalle Tern, Mr. Kofot, Alfred, Anton Fröberg, Oliver Enhörning, Folke Esmeralda Johansson, Simon Sumpen Dumpensson, Jakob Rutgersson, Felix Nord, Joakim Ankleven Nord, Kalle Lundgren, Oskar Wikman, Pontus Claesson, Joar Westerlund, Anfinsett. Kingar är ni. Om det är någon som fortfarande tittar nu så antar jag att du är ett väldigt stort fan av min kanal och det uppskattas. Jag hoppas att ni så här gillar det här nya formatet jag gör, för att jag har ju liksom slutat göra Jag förbättrar och Carl och News rätt mycket nu på sistone och hållit på med sån här skit istället. Grejen är att jag tycker det här är roligare att göra, även om det blir så här mycket färre videos på en månad liksom, för att det tar mycket längre tid att göra, men det känns som att man kan vara mer så här nöjd med varje video då, mer än innan när jag bara bajsar ut videos liksom. Och jag vet att YouTubes algoritm gillar när man gör det, men det, för mig så kändes det bara efter ett tag så här jävligt tråkigt. Och de senaste två videorna jag gjort har ju fått mer visningar än vad mina videos brukar få, så att jag ser inte varför jag ska sluta göra nu liksom. Det både är roligare för mig och verkar vara roligare för er, så nu kör vi på det. Och nu är den här videon fan 1000 år lång, så att ha en fortsatt dålig dag, och om du är Patreon, ha en fortsatt bra dag.